Just nu sitter vi i en stad som heter Asbest som ligger i västra Sibirien i Ryssland. Och i den här staden har Missionskyrkan arbetat tillsammans med församlingen i ett par års tid och så jobbat med olika projekt. Och ett av de här projekten vi arbetar med är bland annat engelska, en engelska klubb. Och här har jag nu jämte mig några stycken som är med i den här klubben. Vem är det? Jag är Hanna. Jag kommer från Överkalix i Norrbotten. Jag är Jonathan. Jag kommer från Degerfors i Värmland. Och sen har vi en till också. Vem är det? Lisa från Sala, men hon är tyvärr sjuk idag. Ja. Men det är ju inte Lisa som sitter där. Det är det inte. Det är en av våra studenter från engelska klubben. Can you tell a bit about yourself? My name is Dima. I'm 16 years old. I live in Asbest and I'm very glad to see you in our church. And thank you for your job. This is a really good opportunity to improve our English. So, yeah. And I know one thing, you are very interested about something more. I like to play football. Yeah. This is my favorite game. And I really expect the next football camp. I think it will be so good and cool. Mm. Så vi har varit här 3 år i rad och haft fotbollsläger. Och nu ska vi ha för 4:e året också. Och det är roligt. Men Jonathan, är det här mission? Kan du tycka det? Det är det absolut. Det här arbetet med engelska klubben är en jättemöjlighet för människorna här att lära sig engelska. Vilket är väldigt användbart. Och det är en möjlighet för församlingen här att knyta kontakt med människor i samhället. Så det är definitivt en form av mission. Mm. Och det är dessutom en jättemöjlighet för oss som får åka iväg på det här. Så ni arbetar som volontärer i Missionskyrkan? Det gör vi. Det innebär att det finns andra som också kanske vill åka ut och göra det? Det hoppas jag. Rekommenderar jag det? Ja. Ja, det var tydligt. Tack för att ni är med och hjälper oss och vi önskar er Guds välsignelse. Och tack för att ni är med i detta som har mission att göra. Och hur säger man adjö härifrån? Dess vid den ju. Dess vid den ju.